När jag fick se den här fina urnan, att jag kände någonting som blev som var fint. Det betydde jättemycket för mig. Vi hörde av oss innan vi åkte dit och blev jättefint bemötta redan ute på parkeringen. Vi visades runt och det kändes jättetryggt att det skulle bli samma hund i urnan som vi fick med oss hem. Inga problem. Och vi har haft en enorm trygghet i honom. Nu är ju våra husdjur mer som våra barn. Så att det är ju en jätteviktig del. Man är ju otroligt mån om att allting ska bli så fint som möjligt. Det är inte bara en hund, det är inte bara en katt, utan det är faktiskt en familjemedlem som man har förlorat.